Jag ska nu restaurera den här Super Nintendon, vars delar har gulnat kraftigt med tiden. Först kommer jag att plocka isär alla delar. Plastdelarna kommer att tvättas noggrant och därefter behandlas de med 12% väteperoxid under UV-lampa för att återfå sin ursprungliga färg. De elektroniska komponenterna kommer att rengöras varsamt med isopropanol. Nu kör vi igång med lite låg bakgrundsmusik för stämningens skull.